er och välkommen till en ny video. Jag har varit på min vanliga morgonpromenad och nu tänkte jag äta lite frulle, kokt ägg med Kalles randiga. Jag hade kvar lite från vi beställde bröd och salt igår. Och då hade jag kvar lite chefpudding och lite overnight oats. Alltså deras overnight oats är det godaste som finns. Och idag ska vi åka till Norge på plåtning. Så att det ska absolut bli en glow-up av det här. Och ursäkta ljudet i bakgrunden, det är vår Booby som vi kallar henne, som dammsuger. Älskar att ha robotdammsugare för övrigt. Nu blir det frulle till att börja med. Sen ska vi börja med glow-upen. Okej, first out så ska vi raka ansiktet. Eller dermaplana eller vad man nu säger. Och till att börja med, alltså jag bakade ju egna frallor för några dagar sedan. Och då, dum som jag är, tar jag ett av fröna direkt från plåten. Alltså direkt från när jag tar ut dem från ugnen. Så tar jag ett av fröna för att de hade liksom ramlat av från frallan och skulle äta det. Så jag tar den mot tungan eller mot läppen, den liksom kommer åt läppen. Och då känner jag ju hur jävla varm den är. Så att jag bränner ju läppen. Och nu har jag liksom fått då en brännblåsa. Alltså jag antar att det blir ett munsår liksom. Och det är inte så kul dagen innan en plåtning liksom. Jag antar att det inte, alltså det blir ju värre. Det var ju nu när jag vaknade på morgonen som det har blivit inte bra. Kul, men jag vet liksom inte om man bara ska låta det vara. Eller om man typ ska sätta på så här munsårsplåster eller någonting. Men det är liksom ett sår, men det är väl ett munsår. Ett läppsår liksom. Brännblåsa. Ja, vi ska i alla fall dermaplana ansiktet. Och jag använder givetvis Tullis märke R-Solution. Och då har man ju en dermaplaning cream. Först rengör ansiktet. Jag kommer bara köra micellärvatten. Bort krämen mot en pad eller mot en handduk eller någonting. Hade typ inte så mycket fjun, det kändes som jag hade det. Här på kanten, då var det jäklar lite granna. Jag har fått hem lite paket och det är lite grejer till badrummet. Så jag tänker att vi kan öppna det tillsammans. Det här är gardiner till badrummet. Och jag känner ju på en gång att de här var så fina. Det kommer bli så mycket mönster. Det ska liksom bli blommiga tapeter, rutiga gardiner. Alltså I love it. Det hade man inte kunnat tro för några år sedan när allt bara skulle vara vitt och beige. Klipp till att det här är beige gardiner. Men ni fattar, det skulle inte vara så crazy. Det skulle vara väldigt, väldigt neutralt. Nu älskar jag det här. Min liksom inspo som jag söker på Pinterest och sådär är vintage Ralph Lauren eller bara vintage nursery typ. Men Ralph Lauren-stilen är också väldigt fin. Dock kommer jag liksom köra mycket ljusare style. Ralph Lauren är ju väldigt mycket så här mörkrutigt och alltså så. Men alltså det är så fint. Det är riktigt så här old English country house, old money typ. Men de här blev ju så bra. Jag började beställa dem från Etsy för vi har ju ganska högt i tak och det fanns bara max. Alltså det fanns inga rutiga som var högre än 2,90 som vi behöver. Så att jag fick liksom specialbeställa från Etsy. Så att, men det blev jättebra. Älskar Etsy. Det är ju bara att det kan vara lite pricey ibland. Och sen har jag också fått från, det här är en bekant till mig, Sofia Tångelin, du vet. Ja. Hon har skrivit en barnbok. Ja, jag vet, jag har sett det. Ja. Så kul. Så att den här åker ju givetvis in i barnrummet. Gud vad mysigt. Så gulligt med barnböcker. Väldigt fina bilder. Så den här åker också in till barnrummet. Den heter Björnarna i Brumdalen. Så där måste ni spana in. Sen har vi även lite grejer som jag beställde. Till en man i magen. Från Baby Björn. Vi har en travel cot. En resesäng.
Den här tror jag inte att jag kommer orka packa upp. Jag tänker att det är bra att den är liksom lättare att förvara så här. Jonas kommer bara, vad fan. Men det här är ju perfekt på landet tänker jag. Ja, en liten resesäng. Och det jag är mest taggad på, som jag tror kommer bli liksom en lifesaver. För det är ju verkligen vad alla säger att man behöver för att få liksom en lugn stund. Jag tror att ni vet vad det är, för det känns som att det är det Babybjörn verkligen typ är kända för. Eller vi brukar typ ofta, vi tjejer har liksom köpt såna här i baby shower present till våra vänner. Och det är ju lite tyg. Gud vad det var matchy. En babysitter. Oj. Det här är jag taggad på. Det känns som att det kommer användas flitigt. Jag vet bara med mina systerdöttrar, framförallt Juni, så var det en dröm att bara sätta lilla bebben där i. Vi måste installera det här på en gång. Och det här printet tyckte jag var så fint. Att det är liksom som löv. Jag tror det hette typ leaf kilted istället för kiltat som fyrkanter, du vet. Frågade faktiskt Jonas om vi skulle köra blå, för den tyckte jag också var så fin. Eller en sån här sandbeige. Det var faktiskt Jonas som valde sandbeige till liksom mitt försvar. Jag var på att köra färg. Men det här blir ju fint. Och jag tänker att det är typ smart att köra en neutral färg på en sån här grej. Dels för att den liksom smälter in i inredningen, man kommer ju flytta runt den här. Men också om det är någon vän som ska ärva eller om man ska använda till syskon, så vet man inte framtida kön. Och då kanske det är skönt att ha en som har lite mer naturlig, neutral heter det, färg. Kolla! Åh! Alltså, hello! Ska det liksom sitta en liten bebis här? Så. Sen kan man ju sätta på en sån här lekgrej. En sån. Kolla vad gullig! Jag vet liksom inte hur högt upp det här ska vara. Ska det vara typ där eller? Kolla vad cute! Alltså att det ska vara en liten människa och att han ligger här i just nu. Helt sjukt. Next up, Bruntan Sol. Och just nu så använder jag Kajas mousse. Jag älskar ju alltså mousse, Bruntan Soler mest av allt. Och jag tänker att ni kan väl få vara med när jag gör benet och sen kommer jag vara naken. Det enda med den här är att den är lite hård, tryckknappen. Så jag känner mig typ fortfarande lite brun från Teneriffa. Vilket är dröm. Försöker att inte visa mina boobies. Men jag ska bara visa hur jag gör ansiktet. Då brukar jag, alltså antingen kör jag Tan Revel, det är egentligen det bästa sättet att spraya, men det är lite jobbigt att det blir, alltså Jonas tycker att det är jobbigt att det blir i badrummet, så då brukar jag försöka stå i duschen. Så när jag har lite mer liksom bråttom eller inte orkar det, så gör jag bara med mousse. Det håller inte lika länge, men det funkar också. Tar jag alltid på en sminkborste så här och applicerar. Sitter med min deklarering som, alltså det är så svårt med deklarering när man har eget företag. Men jag kämpar på och jag är ändå ganska organiserad, så att jag har liksom skrivit upp vilka steg jag behöver göra och vilka bilagor och sånt. Och sen så är även glow up steg att jag måste fixa den tummen som jag har tappat. Ni vet ju att jag alltid använder switch nails, och så fort någon börjar sitta lite lös så brukar jag liksom dra av den och sätta dit den på nytt. Och det tar ju alltså 1 sekund.
Så att då filar jag bara till nageln lite. Tar en liten sån glue tab heter det. Och sen sätter jag dit själva nageln. Så fixar och klara. Norge! Touchdown Oslo. Och nu börjar plåtningen. Färdigsminkad, men nu blir det ett litet frukostbreak. Reunited with the Osmina team! 2 looks färdigplåtade. Dags för look nummer 3. Och alltså det här märket Osmina of Nord, det var ju de som jag var i Norge. Nej, inte i Norge. Det är från Norge. Men jag var i Marbella och plåtade med dem, om ni kommer ihåg. Jag filmade ju det till Gravid vecka för vecka, så att ni har inte sett. Men så fina klänningar och verkligen tips. Framförallt också om man har en bump. För jag vet att ni är många som har frågat om tips på klänningar när man har en liten mage. De har så smickrande klänningar, det är helt otroligt. Freja is here. Yes, du slipper så mycket undan mig. Nej, exakt. Nu ska vi bara resa ihop igen. Det blir så kul. Så kul. Portugal, here we come. Yes, men det är I'm en liten tid kvar. Ja, det är sant. Tack Gud för det. Jag kommer vara höggravid. Då blir det cake smashing time. Oj, du bara... Jag bara... Det här var otroligt. Alltså det smakade citronmuffins från när man var liten. Jag är hemma. Oj, jag är så jävla skör. Det kändes så himla fake att typ avsluta videon som att det var världens bästa dag och alltså allt sånt där. Men jag hade ju verkligen ett mental breakdown igår. Och jag orkar inte börja gråta igen. Det är bara... Jag hade en sån jobbig dag igår. För det kom massa grejer, både liksom privat och typ en stor så här, ekonomisk grej. Och det kommer ju lösa sig liksom. Typ att nu vet när liksom allt kommer samtidigt. Jag försöker bara tänka positivt att så här, det handlar inte om liksom
ens hälsa eller något med graviditeten att göra eller sådär. Men det kändes bara så himla falskt att typ avsluta videon som att det hade varit världens bästa dag när jag hade haft en så jobbig dag. Och att jag liksom kom hem igår och jag klarade inte ens att hålla ihop det i taxin på väg hem. Så jag började gråta i taxin på väg hem. Och sen när jag liksom kom in i Jonas famn så bara grät jag ju så mycket resten av kvällen liksom. Men jag är så tacksam för honom och ja, det kändes bara som att jag, alltså för att jag är alltid så öppen och ärlig med, så kändes det så fel att typ så här, att bara liksom avsluta videon på det sättet. Och jag fattar ju att jag är extra skör. Alltså gud, hur ser jag ut? Och det bara rinner i näsan. Jag fattar att det förmodligen är också så här gravida hormoner som gör att man blir extra skör. Men det är bara, ja, alltså det känns typ också bara så här skönt att gråta ut. Men som sagt, alltså allt kommer att lösa sig. Jag la upp en story på Instagram igår och mina följare är så jävla fina. Så då började jag gråta ännu mer för att ni var så himla snälla mot mig. Och gud vad jag är. Vad är det som sker? Åh herregud. Men jag ville bara typ så här, alltså tacka er för att ni finns. Alltid. Åh herregud. Men gud vad är det som händer? Nej, jag ville bara tacka er. Och det var bland annat en tjej som skrev att så här, jag vet hur det känns att få liksom, ja, när det känns som att allt bara raserar. Och så skrev hon liksom att hon hade haft sitt andra IVF, försök. Och att hon nu tappat alla gravidsymptom, att hon var i vecka 7 och att hon trodde att hon skulle få ett till missfall. Och då blev jag bara så ledsen också. Och typ tacksam att så här, även om mina grejer såklart är jobbiga för mig och alla har ju rätt att liksom vara ledsen över sina saker hur stora de än är, så blev jag också typ så här någonstans tacksam för att så här, det inte har någonting med graviditeten att göra, och att så här, även när de här jobbiga grejerna har hänt så har jag blivit så glad att så här, jag känner honom sparka där inne och så. Alltså drama queen deluxe alltså. Herregud, jag tror att jag bara behöver liksom verkligen gråta ut. Ja, jag vill i alla fall bara säga det att så här, ingens liv är perfekt, även fast det kan se ut som det, för att alla såklart delar ju bara sina highlights. Och att vi ska vara snälla mot varandra, för man vet aldrig vad de går igenom. Och som sagt, ni behöver inte vara oroliga för mig eller tycka synd om mig, för det är verkligen alltså ingen fara med mig. Det är bara alltså var massa jobbiga grejer som hände under samma dag. Men som sagt, jag är så tacksam. Alltså jag ser ut som en liten tomte. Jag är så tacksam för er, så alltså det är liksom tårar av ångest och liksom att jag är ledsen, men samtidigt typ tacksamhet för er för att ni är så jäkla fina mot mig. Jag liksom vet inte vad man har gjort för att typ så här, förtjäna er. Så jag vill bara tacka så mycket för er och för att ni är så fina mot mig, och för att jag får ha, alltså för att ni ger mig möjligheten att ha det jobb som jag har och sådär. Gud, vilken drama queen. Och herregud, mamma, kan jag ta med det här? Det här är helt sinnessjukt. Du är 32 år gammal just nu, får du shape it up. Men ja, hörni, jag ville bara säga det att så här, det var inget bra avslut igår under dagen. Det hände ju flera saker under hela dagen som var liksom så jobbiga, som bara gjorde att allt liksom bunkrades på. Och det var sån stress idag så jag liksom hann ju knappt, men som sagt, det känns så skönt att vara hemma och jag hade ju en så rolig dag. Jag är liksom så tacksam för att det där ens var mitt jobb liksom. Det är bara jobbigt att stå framför en kamera när man liksom har grejer som händer, och det är skitsvårt att så här stå och le och liksom det var ju typ något tillfälle som jag blev typ röd i ansiktet. Det var så här, gud, nu kommer jag typ börja gråta, och så ska jag ställa mig framför kameran liksom.
Men som sagt, allt kommer ju lösa sig. Med det sagt så är det så här, man har ju verkligen rätt att vara ledsen över mindre saker också. Även om folk liksom har det så mycket värre. Man ska ju aldrig jämföra. Så att det vill jag också att man ska ta med sig. Men jag älskar er så mycket i alla fall. Och jag är så tacksam för er. Så vi hörs nästa vecka, hörni. Tack för att ni finns. Puss, puss, puss.